Varmt välkommen till Pingstkyrkan Bankeryd och vår YouTube-kanal. Vi är en församling som har funnits sedan 1931 här i Bankeryd. Vi är en ganska vanlig församling med vanliga människor. Men alla har vi olika bagage och vi har olika bakgrunder med oss. Det som förenar oss och som är gemensamt, det är att vi försöker upptäcka mer av Jesus. Hit är du välkommen att upptäcka mer tillsammans när vi får utforska mer av tron och mer utav att följa Jesus. Vem du än är och var du än är i livet så är du välkommen hit. Undervisningen som du ska få lyssna på idag är inspirerad från en av våra gudstjänster. Och jag hoppas att den ska få välsigna dig. Och att det ska få vara en undervisning som utrustar dig i din tro och din vandring med Jesus. Så håll till godo och Gud välsigna dig. Sprang genom fälten, över gräset, och du lättade för varje steg. Den sorg som bränt dig föll som aska från dina skuldror grå och blek. Det här var dagen i ditt liv som kom med oförfalskat ljus, och du tog den till dig. Du öppnade din dörr på ett sätt som aldrig förr. Kan du se det nu? Hans hjärta för dig. Wow, wow. Du kände hur doften av din frihet fyllde varje rum i dig. Varje gräns, varje fåra som så låst dig, nu fick alla tvivel fly. Det var som om blodet i din kropp aldrig runnit där förut, som om du aldrig levt. Du öppnade din dörr på ett sätt som aldrig förr. Kan du se det nu? Hans hjärta för dig. Wow, wow. Hans hjärta för dig. Som aldrig förr. Kan du se det nu? Hans hjärta för dig. Wow. Kan du se det nu? Hans hjärta för dig. Wow. Hans hjärta för dig. Tack Matti och Carola och Patrik och Oliver. Vad gott. Ska vi stå upp tillsammans? Vi har ju suttit ganska mycket. Och då hinner jag bara ta fram mina anteckningar. Du kan väl hälsa på grannen, gör en high five kanske, eller liksom säg frid. Så, stopp, stopp, stopp. Nu räcker det, nu sätter vi oss. Det var mer än nog. Mer än nog. Nu får vi hålla oss tills vi ska dricka kaffe. Marcus heter jag. Jag är pastor här i kyrkan och det är en förmån måste jag säga. Och sen att få vara med och göra det här som man gör, det är ju väldigt, väldigt roligt också. Vilken god sång. Jag tycker det är alltid, ja, det är alltid gott alltså.
Så, och sen så vet jag att det blir godfika efteråt. Och så är jag här mitt emellan det här då. Så nu ska jag göra vad jag kan för att inte sabba det här. Jag tror det ska gå bra. Vet du, jag vill tala om att vara fylld av anden och andens nådegåvor idag. Förra veckan så talade jag lite grann om att just att vara fylld av anden, att bli uppfylld av anden. Och om du var här så kanske du minns någonting, men jag tänker ändå liksom påminna oss lite grann. Att vara fylld av anden, det är inte så här tillägg till det kristna livet. Att ja, om du vill så finns det här som en del du kan liksom addera. Det är ungefär som när man går till McDonald's och så frågar de så här, vill du ha plusmenyn? Liksom. Du får lite större pommes, lite mer dricka. Och sådär. Att det blir någonting extra. Men Bibeln talar inte om att anden är någonting extra, någonting som du kan addera bara. Utan Bibeln talar om att anden är nödvändigt. Det är nödvändigt för oss att bli fyllda av anden. Och att faktiskt andedopet är någonting som vi alla kan ta del av. En del av oss kanske har kämpat med andedopet, att bli fylld av anden. Men Bibeln talar om det många, många gånger. Om att lärjungarna de bad för människor och så fylldes de av anden. Men det står också att de gång på gång fylldes av anden. Det var inte bara ett engångstillfälle. Liksom, ungefär som vattenkopper, det får man en gång. Och sen så är det det. Liksom. Utan man kan bli fylld av anden gång på gång. Liksom. Och det är någonting som vi talade om förra veckan. Och nödvändigheten av det. Så att jag vill fortsätta lite grann och tala lite grann om andedopet och andens gåvor. Och jag vill läsa först ifrån Johannes evangelium kapitel 14 och vers 12. Och Johannes evangelium ligger i Nya testamentet, en del av de här evangelierna som finns. Kapitel 14, det är det som kommer precis emellan kapitel 13 och 15. Eller? Jo, det var det. Precis. Där är det. Kapitel 14, vers 12. Och då säger Jesus så här när han undervisar lärjungarna. Amen, amen, säger jag. Den som tror på mig ska utföra de gärningar som jag gör. Och större än dessa ska han göra. Ty jag går till fadern. Och jag vet när jag läste det här. Jag kan inte säga att det var kanske första gången jag läste det. Men första gången jag började fatta. Liksom, vad betyder det här? De ska göra det jag gjorde och ännu större saker. Ja, men Jesus gick ju på vattnet till exempel. Det hade ju varit något alltså. Tänk, man ska springa ut liksom vid domsand och bara sist är ni. Och sen alla andra, de badar, men du är på ytan liksom. Du kommer liksom inte ner i vattnet. Alltså det är ju annorlunda får man ju ändå säga. Men Bibeln säger ändå, vi ska göra det Jesus gjorde och ännu större saker. Och det känner jag så här direkt, jag vet inte hur det är med dig. Men jag känner direkt bara, det här klarar ju inte jag i egen kraft. Och det är ju inte meningen. Jag kan inte det i egen kraft och egen förmåga, utan det står att vi ska klara det i andens kraft och andens förmåga. Och därför är det nödvändigt, om vi ska göra det Jesus gjorde, då är det nödvändigt att vi är fyllda av den heliga ande. Utav det som Gud själv ger. Och det finns ju också en annan anledning att vi ska vara döpta i anden. Det står i Apostlagärningarna kapitel 1 och vers 8. Och då står det så här, för pingstvänner så kanske vi känner igen det här, för det här är någonting vi kommer tillbaka till ofta, men det här gäller ju alltså alla vänner. Inte bara pingstvänner, utan alla vänner, påskvänner, julvänner och alla vänner däremellan. Då står det så här, men när den helige ande kommer över er ska ni få kraft och bli mina vittnen i Jerusalem och hela Judeen och Samarien och ända till jordens yttersta gräns. Alltså vi får kraft att vara vittnen. Kraft att vara vittnen. Och vad är det, liksom, vad är det egentligen vi ska få kraft till? Jag har nämnt det tidigare. Jag tror att jag nämnt det i den här kyrkan. Men du vet, i och med syndafallet då förlorar vi gemenskapen med Gud. Synden kom in, vi tappar gemenskapen. Men vi förlorar också likheten. Vi vanställdes på något sätt. Liksom. Den gudslikhet vi hade, den har förvrängts och den har liksom ändrats. Men i och med att Jesus kommer till jorden så upprättar han relationen och gemenskapen kan vara upprättad. Och sen får vi anden. Varför då? Jo, för att vi ska bli lika honom också. Så att den delen ska också upprättas. Och vi läste förra veckan i Galaterbrevet kapitel 5 och vers 22 om andens frukt. Att det är någonting som kommer när vi är fyllda av anden och kommer. Kärlek, glädje, frid, ödmjukhet, tålmod, självbehärskning. Är det något mer? Nej, jag minns inte. Det kanske är någonting mer som står där i de här verserna. Men alltså, då, liksom, det talar ju om den karaktär Gud är. Att då börjar vi bli mer och mer lika Gud igen. Så att anden har vi för att vi ska kunna vara lika
Gud och vi också ska kunna vara hans vittnen. Genom andens gåvor och genom andens frukt så visar ju du och jag på vem Gud är och vad han gör. Så att han vill ju använda oss. Han säger ju så här i Johannes kapitel 20 och tror jag är 21. Att liksom, så som fadern har sänt mig sen, så sänder jag nu er. Det är ju stora ord liksom. Jesus har sänt till jorden och nu är vi sända ut till jorden, till våra grannar. Ibland tänker vi att nu måste vi gå väldigt långt. Men vi behöver inte gå så långt, vi kan gå till Habo. Alltså, i våra närhet kan vi vara. Där kan vi på något sätt få vara med och förmedla och visa och vara vittnen. Så att anden är någonting som var och en av oss kan få. Var och en av oss kan bli uppfylld av. Bibeln säger så här i Apostlagärningarna 2:38 att när de... Petrus har predikat på pingstdagen och så frågar han, men vad ska vi göra nu liksom? Jo, omvänd er och låt er alla döpas, då får ni den helige ande som gåva. Så att det är en gåva, det är inte liksom för lång och trogen tjänst. Det är inte för att du har liksom nått en viss nivå i det kristna tron och kristna livet att nu är du liksom kvalificerad att få del av anden. Utan när du omvänder dig från ditt eget liv, följer Jesus, döper dig, då får du den helige ande som gåva. Vem som helst kan få det. Vem som helst kan få det. Du och jag, det är inte på grund av oss som vi får gåvan. Och gåvan är inte någonting vi kan liksom köpa eller förtjäna eller på något sätt erhålla bara för att nu har vi jobbat fram oss på något sätt i positionerna i Guds rike. Nej, nej, nej. Anden får vi som en gåva. Och vi var och en kan få del av det. Så att det är ju fantastiskt. Gud är en god Gud och han vill ge var och en som ber om anden. Säger Bibeln i Lukas kapitel 11. Att var och en som ber om det kan få anden. Och idag kan vi be för dig. Om du inte har blivit andedöpt, då kan vi be för dig. Och det behöver inte bli konstigt. Det behöver inte bli annorlunda. Jag vet inte vad du får för bild när vi pratar om att vara fylld av anden. Någon tänker kanske så här, nu liksom så här, tappar man all kontroll. Nej, jag tror inte vi tappar all kontroll. Utan vi på något sätt lämnar kontrollen till Gud. Och så får han göra som han vill. Och jag tror att det är någonting bra. Nu ska vi gå till 1 Korinthierbrevet kapitel 12 och vers 4. 1 Korinthierbrevet kapitel 12 och vers 4. Och när vi talar om de andliga gåvorna som det står i överskriften här i Folkbibeln. Så ska vi också veta att här räknas upp det 9 stycken gåvor. Men Gud och anden är inte begränsad till enbart 9 stycken. Att liksom så här, 9, nu har jag nått mitt max liksom. Utan det är mer än så. Men Paulus tar upp det här när han undervisar. Han tar upp på andra ställen också om andliga gåvor. Och man kan se i gamla testamentet till exempel att det fanns människor som var fyllda av anden och hade en särskild gåva. Till exempel att smida eller att jobba i trä och liknande när de skulle förbereda templet. Så att jag menar det finns mer. Men jag vill på något sätt begränsa mig till 9 stycken. Det som står i 1 Korinthierbrevet kapitel 12. Eller hur lång tid har du på dig idag? Alla är jättenöjda med 9 stycken. Okej. Okay. Hållet i 9, Markus. Okej, då läser vi i alla fall. 1 Korinthierbrevet kapitel 12 och vers 4 framåt. Och då står det så här. Det finns olika slags nådegåvor, men anden är densamme. Det finns olika slags tjänster, men Herren är densamme. Det finns olika slags kraftgärningar, men Gud är densamme. Han som verkar allt i alla. Men hos var och en uppenbarar sig anden så att den blir till nytta. Den ene får av anden ord av vishet. Den andra ord av kunskap genom samma ande. En får tro genom samma ande. En får gåvor att bota sjuka genom samma ande. En annan att utföra kraftgärningar. En får gåvan att profetera. En annan att skilja mellan andar. En får gåvan att tala olika slags tungomål. Och en annan att uttyda tungomål. Men allt detta verkar en och samma ande som efter sin vilja fördelar sina gåvor åt var och en. De här gåvorna som räknas upp här, då har vi ett par saker som vi måste förstå först. För det första är det nådegåvor. Det är gåvor som ges utav nåd. Återigen, inte för att du har liksom nått en viss nivå i den kristna tron, utan det är nådegåvor. Gåvor givna utav nåd. Det andra är att ibland hör jag så här, och jag har säkert sagt det själv också, att bara, jag har eller jag äger den och den gåvan. Nej. Det gör jag inte. Och det gör inte du heller. Utan anden fördelar sina gåvor som han själv vill. Står det tydligt. Så anden kan verka genom dig med en gåva vid ett tillfälle. Och en annan gåva vid ett annat tillfälle.
anden själv fördelar. Sen kan det oftast kanske vara så här att men, den här har jag upprepande blivit använd i. Absolut. Det kan vara någonting som kanske du känner för att du har ett stort hjärta. För exempel att be för sjuka som Bibeln talar om. Och då kan det gå i linje med att anden använder dig på det sättet. Men vi kan inte säga så här, jag äger den här gåvan. Vi kan inte det. För det står så här att det är andens gåvor och anden fördelar gåvorna som han själv vill efter sin vilja. Det vi kan göra, det är att bara ställa oss till förfogande och säga okej, nu får du använda mig som du vill. Och jag tänker så här, om vi bara målar upp, jag har ju en fantasi, det har ju säkert ni också, men jag har en fantasi. Och då tänker jag liksom så här, man målar upp en bild då, att jag kommer till en ö där det bara jag är kristen. Bara jag är liksom fylld av anden. Ingen annan. Inga andra kristna. Tänk om jag hade sagt så här. Jag har gåvan att bota sjuka. Då hade ju inte Gud kunnat använda någonting annat till att nå de andra. Utan jag tänker så här. I ett sån situation då kan anden verka genom mig. Och han kan använda mig i alla gåvor. För att nå människor. Sen så blir ju en till frälst och troende. Och blir uppfylld av anden. Och då är vi två stycken. Och då tänker jag liksom så här. Ja, då kan ju inte bara jag bli använd. Utan då är ju två av oss som kan bli använda. Och då fördelar anden gåvan som man själv vill. Jag kan inte säga liksom så här. Ja, jag har ju de här. Så de är mina. De kan inte du bli använd i. Utan du har bara de här där borta. Utan det är upp till anden att fördela. Men om jag är själv i en situation. Där jag själv bara är kristen. Ja, men då kan ju Gud använda mig på alla sätt, tänker jag. Om jag ställer mig till förfogande och jag står där villig att bli använd utav Gud. Hänger ni med på den? Två saker som är jätteviktiga att förstå när det gäller gåvorna. Gåvorna är, det har egentligen två syften med gåvorna. Gåvorna, det är till för att först och främst ära Gud. Det är inte för att du och jag ska liksom hamna på tapeten och få ljuset på oss och dra till oss liksom några applåder. Utan det är för att ära Gud. När vi får bli använda i gåvorna så är det för att Guds storhet, Guds godhet och till hans ära. Det är för att det ska liksom vara till honom. Man ska förstå att liksom, det var inte bara ett par välvalda uttänkta ord från Markus. Utan det här är Gud som talar. Om det är till exempel en profetisk hälsning. Det är till Guds ära först och främst. Och sen det andra syftet, det är till människors hjälp. Och det kan vi ha liksom lite till hjälp så där. För att jag vet när jag var ungdom och så fick jag undervisning om andens gåvor och sådär. Och så tänkte så här, men hur ska jag kunna veta? Om jag till exempel får en profetisk hälsning, det vill säga en hälsning som talar in i någon människas liv. Det är inte jag vet inte situationen, så här, men jag bara, här upplever jag. Hur ska jag veta att det inte bara är jag utan att det är Gud? Ja, du får pröva det, men du ska veta att det ska ära Gud och det ska vara till människors hjälp. Då på något sätt hjälper det ju mig att sortera i, är det här bara mina tankar eller är det här från Gud kanske? Och ibland får man får göra sina försök och man får prova hur Gud leder. Du vet, anden kan leda precis som han själv vill. Och ställer vi oss till förfogande, det är liksom otroligt spännande måste jag säga, att vara med. Och ibland har jag fått förmånen att få ge en hälsning, en profetisk hälsning. Men du vet, det är alltid lika nervöst. Är det här rätt eller är det inte? Och sen så, vad ska man göra? Och så får man tala ut det i tro. Och så blir det liksom ändå helt rätt. Jag vet, vid ett tillfälle så satt jag åt hamburgare på Brooklyn Burger. Jag vet inte om jag har nämnt det, men jag satt här för ett par år sedan och käkade hamburgare. Och så bara får jag en sån här klar tanke. Liksom. Det är liksom superklart. Till den här min kompis som jag sitter bredvid. Och så bara, du vet du var? Och så fick jag vara förmedlare här. Och jag tänkte inte mer på det. Men han började storgråta. Han blev så berörd. Han kände att nu är det Gud är här. Och du vet, sen är det så här. När andra gråter, då gråter jag med. Så då börjar jag ju gråta också. Så det sitter vi med varsin hamburgare liksom så här. Och så gråter. Två vuxna karar liksom. Det är ju inte lämpligt. Eller ja. Men det var ganska härligt, men ja, vi satt där i alla fall. Och grät och liksom så här, försökte svälja en hamburgare och liksom så här, försökte agera normalt. Liksom så här, du vet, det var fullt så här vid lunchgäster. Man bara, och liksom låtsas att det var stark hamburgare. Det var liksom, fick en liten allergisk chock här utav chilin. Och, du vet. Men han bara så här, hur visste du det här? Jag visste inte liksom. Men fantastiskt att Gud kan använda dig i mig.
Det behöver inte bara ske inom kyrkans fyra väggar, utan det kan ske precis där du och jag befinner oss. Om vi bara säger så här, här är jag, nu får du använda mig. Okej, jag ska göra ett försök att på något sätt kort sammanfatta vad de här gåvorna innebär och handlar om. Det går att säga jättemycket mer, men jag ska bara kort nämna vad det handlar om. Kom ihåg det, det är för att ära Gud och för att möta människors behov. Det är alltså till människors hjälp. Det första som nämns här i den här texten, i de här verserna, så är det ord av vishet. Och om man bara tittar på liksom det ordets betydelse där, så är det att tillämpa sanningen praktiskt. Ord av vishet, det är inte bara liksom så här, nu ska jag tänka ut något så här logiskt, något smart, utan det är någonting mer. Egentligen är det så här, det är en gudomlig förmåga att få sanningar konkreta och praktiskt tillämpbart i olika situationer. Du får kanske en lösning på sånt som andra inte får lösning på. Och plötsligt så vet du bara vad som behöver göras och för att det ska bli bästa resultatet. Det kan vara en situation där du inte känner till, jag vet inte, hur ska vi göra här nu? Det kan vara på din arbetsplats. Den är liksom så här, ska vi göra det här eller ska vi inte göra det här? Jag tror att Gud kan använda dig där. I ett helt så här kommersiellt syfte eller på något sätt, eller liksom när ni ska utveckla ert företag. Gud kan tala där också och han kan använda dig. Och du kan tänka, jag tror vi ska gå den här vägen. Det här är vad vi ska satsa på. Och Gud kan vara med och leda på det sättet. Men ord av vishet, det är inte bara liksom så här, jag tror du ska ta te idag vid kyrkaffet. Ja, jag ska inte säga att det inte kan vara det, men förstår du, jag tror att det är mer än så. Jag tror det är ord och vishet, det är liksom på något sätt att du har en gudomlig lösning. Där du inte har tänkt ut själv, utan på något sätt Gud, han visar dig och du kan få vara till välsignelse och hjälp och vägledning för andra människor i olika situationer. Det andra som nämns är kunskapens ord. Det innebär många gånger så här att du får reda på någonting om en person som du själv inte skulle kunna komma på. Det kanske sker med en maning på något sätt, så känner du bara på insidan. Du får en tanke att det här är, och man kanske känner på sig att det här är något tilltal från Gud. Och där har du kanske lätt att förstå Bibeln och ett bra sätt att förmedla det också. Och du får en information som du inte känner till, men som du kan liksom säga, du, det gör det här. Jag var med om ett tillfälle när jag var ungdomspastor i Vetlanda. Så var det en situation i församlingen. Och liksom så här, det var inte så många som visste om den. Det var väldigt få som visste om den. Och sen så får jag ett sms ifrån en utav ungdomarna. Och den här ungdomen, han hade ganska stökigt liksom. Han bodde hemma hos lite olika familjer och det var liksom, hans hemförhållanden var inte optimala. Det var rätt stökigt, mycket stöd och hjälp i skolan och de gånger han var i skolan. Ja, det var ganska rörigt kring honom liksom. Så får jag ett sms. Och om jag ska vara ärlig så var det väl lite så här, vad vill han nu? För att det var ofta det var så här jobbiga saker och så där som rörde. Han ställde till sig lite för sig så där. Så att jag tänkte så här, vad har hänt nu? Vad har varit med nu? Då skickade han ett bibelord till mig. Och jag bara, jaha, kan han bibeln? Kan han? Ja. Jag stod upp det och läste det. Och det var klockrent, rätt in i den situation som jag stod i. Och då blev så här, Gud, förlåt om inte jag trodde att du kan använda vem du vill, när du vill. Så fantastiskt. Han vet förmodligen inte om att han var använd. Utan han bara så här, jag ska skicka ett bibelord, jag tar det. Liksom. Och det var nog kanske enda gången han skickade bibelord också. Men Gud talar. Och till mig var det en väldig påminnelse om att Gud kan använda vem som helst, när som helst. Och det var rätt in i min situation. När du får kunskapens ord, jag säger när du får, inte om du får, för jag hoppas att du ska få det. När du får kunskapens ord, så tänk då, det är inte för att liksom så här avslöja, nedvärdera eller på något sätt trycka ner en annan människa. Det är alltid till uppbyggelse. Det är alltid för att ära Gud och hjälpa människor. Men jag vill uppmuntra dig att bara ställa så här frågan till Gud. Vill du använda mig idag, så gör det. Jag är villig. För att anden kan verka, anden kan tala. Och det behöver inte ske dramatiskt, det behöver inte ske på något sätt liksom storartat. Utan den kan bara säga, du, vet du vad? Jag bara fick en tanke, jag tror kanske det här. Och så bara förmedla det. Och så kan man, jag brukar lägga till så här faktiskt, att vet du vad? Pröva det. Är det bara från Markus, då slänger du det. Men är det någonting från Gud, behåll det. Du vet, ungefär som när man käkar fisk. Man slänger benen, men man tar det goda.
Ni ser jättefåna ut. Har ni inte käkat fisk? Jo. Ja, bra. Bra. Då vet ni, samma princip egentligen. Släng benen, släng det som inte är från Gud. Men det som är från Gud, det behåller vi. Okej? Okay? Trons nådegåva, det är det tredje som nämns här. Man får en övernaturlig tro som är mer än vardagstron, om du förstår vad jag menar. Och en tro som liksom inte tar ett nej. Det tron på något sätt bara säger, jag bara vet att jag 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 vet att Gud är god. Det, liksom, det finns ingen förhandlingsutrymme där. Tron förhandlar inte i en sån situation. Tron är liksom så här, nej. Utan tron är bara så här är det. Och där kan det vara så här, vi behöver mycket av det skulle jag säga. Tänk att liksom bara, du liksom ställer dig upp i ett församlingsmöte eller liksom i hemgruppen eller vad det nu kan vara. Bara, så här ska vi göra. För jag tror att Gud vill göra det. Och det kan bara hjälpa tron hos alla runt omkring också. Vi behöver mer tro. Jag vet inte hur det är med dig, men jag tycker att vi behöver mer tro i alla fall. Det finns ett exempel i Apostlagärningarna kapitel 3. När Petrus och Johannes är på väg till bönen. Man ber vid 9:e timmen. Och så går man in där vid sköna porten. Och då ligger en lam man. Och sen så helt plötsligt så säger den här lame mannen bara, får jag lite silver och guld? Och Petrus och Johannes bara, silver och guld, det har vi liksom inte. Men vad vi har, det ger vi dig. I Jesu namn, stå upp. Och så reser de honom upp och han är helt frisk. Och den mannen har inte gått på i hela sitt liv. Och han blir helt botad. Alltså de får en sån tro för det. Då måste vi komma ihåg att Petrus och Johannes, det var inte första gången de gick till templet för att be. De har förmodligen passerat den här mannen många gånger. Men där och då så får de tro. En övernaturlig tro. Att bara, okej, silver och guld, det har jag inte. Men vad jag har, det ger dig. I Jesu namn, stå upp. Det där kan du och jag också få bli använda i. Du kanske står i en situation som du har stått i många, många gånger. Men helt plötsligt så bara finns tron där. Så här ska vi göra. Nu kan vi göra på det här sättet. Det kan handla om att vi ska be för någon eller för något. Och det Gud kan vara med och verka. Det fjärde som nämns är gåvor att bota sjuka. Och det står faktiskt i plural. Det står inte gåvan, utan gåvor att bota sjuka. Och ofta så är det kanske att man är... dels så tror jag att man har ett hjärta för att människor ska bli friska, för att hjälpa människor. Men också då att man också kan få vara med och be för sjuka. På olika sätt och i olika situationer. Och man kan hjälpa människor. Och nu ska vi förstå bara en sak. Alla kristna kan be för sjuka. Så det handlar inte om att liksom så här, det är bara några få här nu elitproffsna, proffskristna liksom som kan det här. Utan alla kan be för sjuka. Och Bibeln uppmanar oss att vi ska lägga händerna på dem som är sjuka. Vi ska be för dem. Men det här är ändå en särskild gåva som Paulus tar upp. Det är på något sätt så här, ja, men jag har verkligen en sån tro. Det är nästan så här, varenda gång du hör ett uttryck för att jag har en krämpa, jag har smärta, jag har ont, jag har någonting. Bara, nu ska vi be. Nu ber vi liksom. Det bara finns där och du är frimodig på att Gud kan gripa in och göra precis vad som helst. Och där vill jag bara uppmuntra oss. Låt oss vara med och be för sjuka allihopa. Men om du har blivit använd i den här gåvan tidigare så vill jag bara uppmuntra dig. Sluta inte med det. Var med och be för sjuka. Gud kan verka så mycket. Han kan göra det här i församlingen på våra gudstjänster. Men också på Coop. Får jag bara ta det som ett exempel. Vi tar Ica också ifall det är liksom någon som liksom, ja, vi går på till Ica, vi går inte till Coop. Gud kan verka där också. Han kan verka i din hemgrupp. Han kan verka i liksom vad du än är. Så kan Gud verka och du kan få be för sjuka. Så låt oss vara frimodiga med det. En sån gåva kan användas till exempel när du är ute och på något sätt får berätta om Jesus. Det Bibeln, inte Bibeln, förlåt. Det kyrkan talar om att vara evangeliserande. Det kan vara ett exempel att du träffar någon som uttrycker sånt behov och du får be för den. Jag vet inte om jag har nämnt det, men jag har fått vara med om vid flera tillfällen. Där man inte liksom så här, hej, tror du på Gud? Nej, det gör jag inte. Hej, okej, hej då. Utan mer så här, vi tror på Gud och vi kan be för dig. Har du något behov? Och så har jag fått vara med och göra det. Lägga händer på människor och de blir friska. Och därefter så är deras hjärtan öppet för att höra evangeliet. Och man kan få berätta om Jesus och ta emot Jesus. Får jag ta ett exempel eller? Den sidan var mer. Ja. Jag var i Varberg på en sån här sommarvecka. Och så träffade jag ett par stycken killar. De var ganska så, ja, men lite småbrusare. Men jag träffade en kille som heter Oscar där. Och Oscar, han är liksom så här 15 år och han vill vara tuff men ändå liksom så här, det är någonting. Och jag och min kompis Andreas, vi får vara med och be för honom. Och så när vi ber för honom
så bara upplever han hur han liksom, hans kompis hade blivit frisk i knäna, och sen upplever han hur han bara får ett sånt vidrörande utav Gud. Han bara sa så här: be för min dyslexi. Han bara, den var ny, tänkte jag, det har jag aldrig gjort förut. Och så fick jag be för hans dyslexi och hans engelska, för den var inte så bra, han hade låga betyg i den. Så jag bad för engelskan och dyslexin. Och liksom så här, så bad för, men när jag lägger min hand på Oscar där och ska be för det här, så bara upplever jag så här, nu kommer Gud möta honom. Så jag sa det till Oscar, bara, du, jag tror att du, Gud kommer möta det här nu, så du kan väl liksom bara så här, du kan väl bara knäppa händerna och tänka på Jesus. Ja, det gjorde han då, så här. Stod han och så bad jag, och han får ett sånt möte och börjar storgråta på Varbergs torg liksom, bland sina kompisar. Och så säger han så här, för hans kompisar börjar skratta åt honom. Men han säger så här: ni får säga vad ni vill, men jag har mött Jesus. Och så fick jag berätta det. Och jag frågade så här, men Oscar, alltså, vi tror ju på Gud. Tror du på Jesus nu? Ja, nu tror jag på Jesus. Känns det bra? Ja, fy, vad skönt det känns, han. Ja, ni märkte att jag censurerade där. Men Oscar hade varit frälst i 0,2 sekunder då. Och han hade liksom inte kanske helt kommit igenom i helgelsen. Men han var frälst. Och Gud, han kan använda dig och mig på olika sätt för att människor ska bli friska. Och för att människor ska höra honom. Det var gåvan att bota sjuka. Kraftgärningar. Det kan vara naturunder, skapelseunder eller mirakler. Att utföra mäktiga gärningar. Det kan vara så här att liksom så här, ja, men det är jätteregn och, ja, på tal om sommaren, eller på så här. Men det har regnat jättemycket och bara, nej, det måste vara fint väder, och det blir fint väder. Vi ser det bland annat i Bibeln när Elia ber om regn, och han ber att liksom, nu ska det inte regna på 3,5 år, och så regnar det inte det, och sen nu ska det regna, och så börjar det regna. Alltså, där du kan få vara med och göra kraftgärningar. Det kan vara mirakler. Det kan vara armar som kanske liksom, eller fingrar, fötter som liksom på något sätt växer ut, där du liksom får vara med och be för det. Kraftgärningar där liksom Gud gör någonting som är utöver det här vanliga. Det förstår vi, tror jag. Men att vara med och utföra kraftgärningen. Det sjätte är profetera. När man talar och på något sätt profeterar, då talar man för Gud till människor. Man uppenbara sanningar som är om nutiden och framtiden. Det kan leda till insikt, eller det, jag har rätt sagt så här. Det ska leda till insikt, förmaning, ånger eller uppbyggelse. Det ska inte leda till fördömelse. Det ska inte leda till att liksom nu får vi på något sätt, nu nedvärderar vi det här eller den här personen, utan det ska leda till, det kan vara till ånger, självklart. Men det ska leda till uppbyggelse, och det ska framförallt ska prövas gentemot Guds ord. För att om jag har varit med i vissa tillfällen när människor har profeterat och man känner så här, fast det stämmer inte med Guds ord. Och Gud säger inte emot sig. Det han har sagt här, det gäller. Vi har den övertygelsen. Gud kan säga saker, men då ska det kunna backas upp med Bibeln också. Så den profetiska gåvan tror jag är någonting som är viktigt. Det kan avslöja synd, den profetiska skärpan, den profetiska gåvan. Och man förstår på något sätt Guds hjärtas mening. Det pekar ut en riktning, och det, som sagt, det kan avslöja lögn också. Men den profetiska gåvan tror jag är otroligt viktig. För det talar på något sätt om framtid också. Vad vi befinner oss här och nu, men också vad vi behöver göra framåt. Och jag vill uppmuntra profetrösterna på det sättet i församlingen. Att vara med och tala uppbyggande, tala framtid, tala riktning. Och jag vet inte om du har brukat använda sig det tidigare. Vem som helst kan profetera. Men sen finns det också en profettjänst där man får på något sätt vara med och profetera. Och där man mer återkommande används i det här. Jag vill uppmuntra oss att liksom, låt oss vara med och söka den profetiska gåvan, men också att vara med, för det behövs i den här tiden. Vi behöver inte bara liksom famla framåt, utan vi behöver på något sätt veta, Gud, vad vill du att vi ska gå? En viktig gåva, en viktig röst. Och som sagt, den profetiska tjänsten, den kan vi ta en annan gång, men den är också viktig, och jag vill bara uppmuntra dig att vara med och göra det. När man profeterar, då behöver man inte göra som man kanske gjorde förr på det sättet. Att man måste ställa sig upp och så skriker man. Så säger Herren, mina kära barn. Man kan göra det. Det chockar oftast
de flesta runt omkring. Man blir lite sådär, man är inte riktigt beredd på det. Men man kan göra det, men man behöver inte göra det. Utan det kan ske väldigt stilla och man kan på något sätt kanske komma fram hit och säga du, jag upplever att vi ska göra det här. Eller man kan på något sätt förmedla det kanske en och en om det är så. Har du en hälsning till församlingen? Ja, men kom fram här, ta det här så att det blir tydligt och klart för allihopa. Jag vill uppmuntra det. Märker du det? Jag vill uppmuntra det för att vi behöver riktningen. Nummer 7, skilja mellan andar. Att kunna skilja mellan vad som är rätt och fel, sanning och lögn. Och att också avslöja motiv. Det är att upptäcka och känna kanske ondskans närvaro men också avslöja vad avsikten är med det. Man kanske kan ha en känslighet i sin ande och känna att det här står inte riktigt rätt till. Det här är någonting som inte är rätt och sunt och riktigt. Och det där är också en viktig bit. Det kan ju, när jag säger så här, skilja mellan andar, det kan vara religiösa andar där på något sätt vi liksom sladdar iväg, vi drar iväg åt något håll som inte har med Jesus att göra men som kan vara förklädda i andliga förtecken. Och det där är viktigt också att veta, vad är det vi ska göra? Att kunna förstå och på något sätt förmedla det också, att det här är rätt och det är riktigt. Jag vet vid ett tillfälle, så det var på det som hette evangelistveckan i Jönköping, så är det en som frambör en hälsning. Och det är Pelle Hörmark som predikar. Och så mitt i det så är det någon som då ställer sig upp och ropar liksom så här, så säger Herren mina barn. Och så här. Eller förlåt, så var det inte. Det var en som faktiskt talade i tungor. Och sen så var det tyst och sen kommer det någon hälsning från någon annan person. Och Pelle säger vid det tillfället så här, alltså tack för det, men jag tror faktiskt inte vad det Gud sa. Och så går det en halv minut till kanske. Och så är det en annan som ställer sig upp och profeterar ett annat budskap. Alltså det fanns en skärpa där. Att skilja mellan andar. Att förstå vad som var rätt och fel. Och jag tror att det är också en viktig bit att förstå vad som är rätt och fel. Nummer 8. Tala tungomål. Det är att genom ett budskap och genom ett språk tala då. Alltså då menar, när jag säger språk, då menar jag inte nu talar vi norska eller engelska eller liksom så här, utan det är ett himmelspråk egentligen. Där du talar ett tungmål som uttyds av någon annan eller av dig själv. Och man talar om egentligen om, ofta är det kopplat till en profetisk hälsning, men man talar om det. Jag hörde talas om en gammal kvinna i en församling som hade, i många, många år så hade hon i många gudstjänster ställt sig upp och talat ut ett tungmålshälsning. Ingen uttydde det, ingen förstod det, men det talades ut. Och, man undrar lite så här, ska hon alltid säga samma sak? Liksom? Sen var det så att det kom då en missionär med besök från det var väl Afrika tror jag. Och så liksom den här kvinnan i gudstjänsten där den här afrikanen då har predikat, så ställer sig den här kvinnan upp och profeterar. Samma profetia igen. Och det kanske var någon annan som tänkte så här, nu igen. Men den här afrikanska personen sa så här, du har talat mitt stamspråk. Och du har sagt hälsningar rakt in i, mitt, liksom, i min stam och liksom, i det område som jag är i. Och det där ska vi inte förringa, utan det kan få vara någonting som Gud kan använda också. Men tungomål som på det sättet används till exempel i en offentlig gudstjänst, en hemgrupp eller någonting, det ska uttydas också. Och antingen så får du be Gud att han hjälper dig att ge uttydningen, eller att någon annan gör det också. Och att det får vara i rätt situation, i rätt tillfälle och till rätt person eller sammanhang. Och det är kopplat till den nionde gåvan, att uttyda gåvan. Och dessa gåvor som sagt, de används i gemensamt skulle man kunna säga. Så att de samverkar. Så att en kanske används i gåvan att tala tungomål och den andra att uttyda. Det kan vara så att Gud använder det i båda. Men de behöver på något sätt fungera tillsammans. Själva plattformen, det var de 9 gångerna. Själva plattformen för på något sätt att använda sig gåvorna skulle jag vilja säga, det är andens frukt som står i Galaterbrevet kapitel 5 och 2. För att finns andens frukt med självbehärskning, godhet, mildhet, ödmjukhet, glädje, frid, kärlek, tålamod. Ja, men då på något sätt då ser man vem Gud är innan man ser vad Gud vill göra. Är du med?
Och då tror jag inte det blir fel heller. Utan jag tror att det behöver synas, det behöver märkas också. Så be om andens frukt och be om andens gåvor, absolut. Jag tror att vi behöver ha mer av den karaktären i våra liv. Så att anden får verka och får på något sätt bli verksam i oss och genom oss. Kom ihåg, det är till Guds ära och det är till människors hjälp. Låt oss söka de andliga nådegåvorna. Bibeln uppmanar oss till det. Låt oss göra det. Låt oss bli användare. Låt oss inte bara tänka att det var bättre förr och nu gör vi någonting annat. Liksom. Nej, låt oss söka det. Låt oss på något sätt vara med och låt oss uppfylla sig till det. I Johannes evangelium kapitel 3 och vers 7. Det är det sista bibelordet som vi ska läsa här. Sen ska vi sjunga tillsammans. Johannes evangelium kapitel 3 och vers 7. Så står det så här. 3 och 8. Det är jag som har sagt fel. Jag gick till Oskar här, vår mediatekniker, och sa att du måste byta vers för det är vers 7. Men det är ju vers 8. Ja, det var fel. Förlåt Oskar. Det står så här i 3 och 8. Vinden blåser vart den vill. Och du hör dess sus. Men du vet inte varifrån den kommer eller vart den far. Så är det med var och en som är uppfylld av anden. Att på något sätt våga släppa kontrollen. Och säga så här. Här är jag. Fyll mig. Fyll mig. Du vet, jag tog förra veckan om den här bilden av en segelbåt. Där du sitter i båten och sen så i tro. Vad är det vi får göra? Jo, vi får hissa seglet. Och så får vinden fylla seglet. Och då för det båten framåt. Du och jag, vi kan få hissa vårt segel på det sättet. Hissa vår tro och säga, här är jag. Använd mig som du vill. Idag så önskar jag och jag vill uppmuntra oss var och en att hissa våra segel. Vad det är för oss, det vet vi inte. Men att vi kan på något sätt räkna med att anden fyller oss. Det kan han göra och det vill han göra. Vi ser inte vinden. Vi kan se effekterna av den. Vi kan se att det blåser åt det hållet. Men vet du vad? Låt oss hissa seglet. Ett sätt det är att kan vara fylld av anden. Det är att vara använd i de här gåvorna. Att få på något sätt ställa sig till förfogande. Ibland gör jag så här. Jag försöker göra mig så stor jag bara kan när jag ber ibland. Det är bara för att jag kan säga, be Gud, träffa mig. Liksom. Missa, jag är inte jättestor. Det finns större människor än mig. Men Gud, missa inte mig. Liksom. Jag försöker göra mig så stor måltavla som möjligt. Låt din kärlek, låt din ande fylla mig. För att jag längtar efter att bli använd. Och att Gud ska få på något sätt använda mig till andra människors hjälp också. Och till hans ära. Anden blåser vart den vill. Jag vill göra mig så stor som möjligt. Jag vill att hela mitt liv, varenda område ska få vara ett segel som jag hissar. Och det Gud kan få på något sätt blåsa igenom. Och sen vart det tar mig, ja men det är mindre viktigt. Att jag bara får vara fylld av anden, det är det viktigaste. Och det är spännande. Ibland tror jag det är så här. Vi ber ibland så här. Jag vill ha mer av anden, jag vill ha mer av anden. Och det är väl inte en fel bön. Men samtidigt så kanske vi ska ställa frågan och faktiskt säga bönen så här. Du får mer av mig. Låt det vara mindre Markus och mer av dig i mitt liv. Att vi faktiskt på något sätt så här, jag ger upp det här också. Det här området och de här grejerna. Liksom, jag ger upp, fyll mig med din heliga ande. Nu ska vi lovsjunga tillsammans. Och vi ska få gå in i en stund med förbön. Men jag vill säga det sista här. Ni kan komma upp så ska vi sjunga. Men det sista jag vill säga, det står i andra Timoteusbrevet kapitel 1 och vers 6. Så uppmanar Paulus Timoteus, en ung man som var församlingsledare och pastor i Efesus. Så säger han så här. Låt en gåva, den nådegåva, flamma upp igen. Låt Guds nådegåva flamma upp. Blås liv i den igen. Och när jag har bett och förberett inför den här gudstjänsten så tänkte jag så här. Det här är det jag vill skicka med. För jag tror att det finns ibland oss. Och Gud har använt dig tidigare kanske. Men så har det på något sätt svalnat. Men du vet, även om det bara är lite glöd kvar. Det enda som behövs är att det får blåsa lite så kan du ta fyr igen. Idag så kan Gud få blåsa in i ditt liv. Där du kan känna så här. Just nu så det bara ryker. Det är inte mycket mer med det. Men du vet, idag så kan den få flamma upp igen. Anden kan få fylla dig. Anden kan få på något sätt fylla dina segel igen. Och du kan få börja ledas framåt på ett nytt sätt. Det är min bön och det är min önskan. Nu ber vi. Jesus, tack för att du gav den heliga ande som gåva. Inte för lång och trogen tjänst. Utan som gåva.
Och helige ande, nu ger vi dig utrymme att verka i den här gudstjänsten. Vi tror och vi vet att du har varit närvarande hela tiden. Men kom och fyll oss. Du får mer av oss som församling. Och ta och led oss dit du vill. Låt andens frukt och andens gåvor få vara påtagliga. Här och nu. Du ser de som kanske känner att det är väldigt torrt. Eller kanske just känner så som det står i första, andra Timoteus där om att det behöver flamma upp igen. Det har svalnat. Då ber jag för dem, Herre. Blås. Blås med din ande. Nu. Innan vi går in och i låtsången så ska jag sjunga en sång. Och det har ju varit lite sång om att kämpa. Du kanske sitter här och kämpar. Det här kanske är ett budskap till dig. Jag är hos dig när problemen tar all din tid, när ditt liv verkar meningslöst, då är jag där. Jag är hos dig fast du inte kan tro det nu, fast du inte har märkt det än, så finns jag här. Och jag har allting i min hand, din framtid har jag stakat ut. Jag vet ju allt vad du behöver dag för dag. Var inte rädd, jag älskar dig. Du kan lita på mitt ord. Och du ska se hur jag ska leda steg för steg. Var inte rädd när du inte kan somna om, när du tänker på nästa dag, du har ju mig. Var inte rädd, fast den andra kan glömma dig, fast du känner dig värdelös, jag tror på dig. Och jag har allting i min hand, din framtid har jag stakat ut. Jag vet ju allt vad du behöver dag för dag. Var inte rädd, jag älskar dig. Du kan lita på mitt ord. Och du ska se hur jag ska leda steg för steg. En dag